Vad fan, du kan inte titta när jag pissar. Alltså jag fattar inte ens varför du följer med mig hem. Du hade ju fan nyp ikväll ju. Hon... Stina. Stina. Hon var skitnice. Men jag tror inte hon stötte på dig. Nej. Ja men vad fan Love, hon klängde ju på dig. Hon var så här. Love. Love. Lägg av. Nej men. Lägg ner. Jävla slut. Jag är inte så jävla dum med utsikt här inte. Stockholm alltså. Ja man... Jag vet inte, man blir så här... Man blir så jävla liten liksom. Full. Nej, men fan jag är seriös ju. Fan titta på det här. Man blir liten, det är så här. Man blir liksom... Jag vet inte, typ så här ensam. Men det är det inte. Nej, men du får ju en undra liksom. Men fortfarande hade en... Undra vadå? Nej, men om jag inte hade en... Nej, men... Så jag vet inte. Men fattar du? Men om jag Astrid inte hade gjort slut, då vet du fan hur det hade sett ut. Förlåt, eller? Vad är det med dig? Jag vill bara säga. Säga vadå? Vad vill du att jag ska säga? Du kan ju bara säga nej. Va? Vadå nej? Jag vet inte ens vad vi pratar om. Jag fattar inte ens vad vi pratar om. Nej. Men vad fan, men lägg av. Nej. Ja, men vad säger du? Men Lova, hörru, lägg av. Fan, är du dum? Säg att du inte vill ha mig, säg det då. Kom igen, nej. Ge den, Lova. Lägg av, ge dig. Nej, släpp mig. Lyssna nu, släpp för fan. Jag är inte bög. Vad fan håller du på med? Va? Du är inte bög. Kom igen, lägg ner nu.
Jag älskar dig något. Det är bra.